Du har fan röda brillar. Ja, det har du fan. Shit. Snabba grejer. 4 eller? Ja. Sist, spån och sist ska jag ta B typ. Rösta B. Ja, jag gör det. Jag löser det. Ska vi springa mot pop på 2? Kan jag. Eller elektrik liksom. Jag kommer bara sitta här och kolla låga typ. Flash av. Flash av men. BG. Rota B. Jag är inte höga. Ingen låga än. Ah, 2 stycken. Åh, oh, snyggt! Nice, hallå? Bomb ligger pop. Ah, 2 är vi. En kommer main tror jag. Ja, en main. That'd be nice. Det kan ha varit han, jag hörde. Stör vi sett. Kan du hålla Ivy därifrån? Jag håller Ivy till spawn. Ja. Han kan just nu kan han bara komma och se ett spawn till B liksom, eller Conne. Han är där. Han var här. Runt site. Ja, han är backside. Yes. Bra skit. Snyggt. Sjuka kills har du. Ja, typ. Det var de 2 snabbaste frallorna i trains historia, eller? Ja, men jag såg 2 stycken hoppa ner bara. Och så drog jag Arvid instant inkat. Jag bara, nej, nu dör vi. Och så bara, du. Ja, så jag, för mig var jag bakom väggen. Så det, jag kan inte ta mig mot mina nära. Jävlar, jag köpte fan ingen armor för den. Sjukt. Jag gjorde det visst. Tycker du? Jag kastar så jävla käppar på honom, vad fan. Det där var dåligt blockat. Jag tänkte, jag bara, men den studsar säkert upp. Han är för oss. Nej, det är till! Hjälp mig! Ah! Han trycker ner. Han måste ladda om vapnen upp. What the fuck? Hur djupa smokes är det? En ute B. Pissspelet. Nej, rota B från Ivy. En var A-main för länge sedan. Det var ovanför. Kan man hacka upp det så? Nice. Jag vet inte om man kan haxa där White House längre eller om det är fuck. Såg ut att vara väldigt plåt. Vad fan är det där? Utropstecken TP, vad skriver han? Ja. Teleport. Med någon MP9 eller? Jag kan ta den alltså. Jävligt, håll på låta. Ja, det är oljud alltså. Sjukt snygga skins. Inspektera snygga skins nu. Mot regnet och regndropparna. Nu är allting till fucking svartvitt. Jag tycker fan det är mysigt med lite regn så. Ja, regn, tågtuta, sovjetiska jävla... Vet du, jag hade fan velat ha en story. En story på varje mapp eller? Ja, men typ så här som en... lite lore. Campaign liksom, ja. Ja, det var coolt. Det är fan inte nice, jag smyger runt med lite såhär, det här vädret på lite bottar, vet. Ja, det lät jävligt det. Typ, det jag sa så. jag fattar vad du menar. Lite såhär typ Hitman, fast... CS. Ja, eller om det bara fanns lite såhär lore typ som... Ja, men lite story, precis. Lite story som connectar alla banor och... Ja, men typ lite Tarkov-feeling liksom. Ja, typ. Ja, för det är uppenbart att man är i olika länder och så. Ja. Här verkar det vara någon rysk och sådär. Jag såg att någon hade klagat på de här B-skyltarna för att det är liksom, det är rysk, det är kyrilliska och sen är det ett vanligt B. Ett ryskt B ser inte ut sådär. Mm. Så är de som bara, literally unplayable, wow, typ. Men, ja. Det är så någon som inte klarar av... Engelsktal, typ, tror jag. Ja. Om jag tar en till paus nu så hänger jag mig själv. Nej. Nej. Flashar du upp mig på... Ja. På B där. Ja. Jag la flashar dig också så du har en sån.
Nej, det är två där. Tre där, tre där, tre där. Två hål, en håller. Eller dinka den pinia. De borde inte misstänka att jag kommer häva nu. Nej. De håller på. Det gjorde han inte. Det borde komma någon pop. Ja, en pop. Kanske... Han är uppe ovanför B också. Det var bra flash, alltså det var bara typ lite, lite misstiming. Okej. Okay. Ända där är snyggt. Snyggt. Kan vara ute, röd tåg och skjut. Jävlar. Ah, det var två där, shit. Ja. Knappt på. Kommer nog gå close corner säkert. Fuck dem, mother BNZ. Säg som att jag wide rally på en flash, alltså är det någon som är med eller? Jag lägger en deagle på det. Eller? Om jag popp någon, om någon vill hänga med. Det har inte jag gjort sedan 2016 alltså. Spännande. Jag har ingen kontroll på någon timing eller heller. Smakar av, vad är vi på? Han är vänster, vänster tryck. Ja, jag är helt bit. Ja, oh, fuck. Jag har inte ingen damage på honom. Nej, fick nob. En till honom. Grej B. Två stycken kolla pop. Snyggt, Emil. Två kolla pop. En IV. Två pop, en IV. Ut av. En IV som sagt. Ja, bomb. Ja, bomb. Bomben är om min. Den klarar sig av min. Nej. Synd. Det är bra damage ändå. Popner. Ute, ute Olof, ute Olof, ute. Ja. What the fuck? Ta, uta, tre stycken. En är jag... Nej. Nej. Kommer av med en bomb. Bomb main. Två stycken, minst. Ja, så är det en där också. Nämen. Det är sämst! Det är panik! Hallå? Ja, det är ju fan en save alltså. Jag har Kaine kit. Jag undrar vart den där dörren går till. Kitt rum. What the fan alltså, undrar du bomber... Den är rätt så jävla lång faktiskt. Okej. Jag mår skit nu alltså. Jag tror inte ens det kommer ta en damage. Banana. Fuck, 3 damage. Det var inte en. Ej, det ramlar kol ut ur den där grejen. Jävlar. Det är sjukt att tågstationen fortfarande är up and running när det här händer. Ja, yeah, faktiskt. Då kommer vi säkert köra en snabb ut av igen bara. Ja, jag testade gå till... Jag testade gå till Olof eller någonting. Eller heller. Alltså han löpte, han kom ut Olof innan du kommer se här. Smokar av IV igen. Släpp smock B. Släpp smock B.
Jag kommer, jag kommer. Smak B. Jag kan spränga smak. En ute, en ute. Spränga smaken. Nere, jag gjorde fan inte. Ute låga, en höga. Höga också. Sajta höga. Jag. En till B, en till B. En till B. Två sekunder upp sen. Så det är sajt alltså. Jag har flank på dem. Planta nu. Ja, det måste vara typ olja eller något. Långt fram, olja och skit. Däremellan. Nej, nej. Nej, nog. Bra. Jag har ingen aning. Nej, inte jag heller. Har du att jag är höger? Ja. Ja. Han trodde du fejkade något. Han kör bara. Han är ju fucking CT-spawn eller vad är det? Ja, han var nog kommit. Bra skit. Undrar om han satt och spammade smoken, för jag smokade i höger sida tåg. För jag trodde bara ja, det kan han ha gjort. Och så är det ändå någon Josemann i hans lag som inte säger att det inte plantat där. Ja. Jag krit. Jag vet. Ja, ah, sorry. Ja. Spräng smoken main. Bomb. Ja men, aha, du kommer inte smoken. Ja, ah, sorry. Jag vände precis. Jag kan wide igen. En höga B, en låga B. En ut höga typ. Till höga. En låga. Det var nice. Det var sjukt vattenljud där. Ja, här. En var av mig för länge sedan. Borde vara ganska taggen. Ute höga, ute höga, ute höga. Bra, det var. Nice. Nice. Jag tar lurka i Vilnebull. Kan jag tajma att det var typ sets på något? Här är låga, mot topp. Borde ligga M4 i på A, örat, eller A där uppe. Ja, jag har han. Är han är ovanför B. Gick till låga. Han har bomben på sig. Han är låg igen, fortfarande. Nej. Nice. Det var dåligt. Jag kan inte dra av. Men är ju bra. Nice. Gjorde mitt sex på en ramen. That's pretty tråkigt. Mm. Oj, jag failade min smoke armor. Ut av mig, ut av mig, ut av mig. Ut i röden, ut i röden. Ah, men shit, nu kommer det för att drona dig ju. Bra. Nice. En del ut i röden. Electric, electric. Bra, elektrik och macka, elektrik och macka. Bra. En mot en till Amin, ish. Båda ute, båda ute. Jag hörde inte så att man får.
Nej. Tack. Sen... Jag gjorde 1-1 på honom, jag måste träffa honom med min... Någonting alltså. Eller va? Kan köpa med typ 3 vapen. Är det A-main som jobbar? Ja, de kommer ut A-main jättesnabbt. Jag vet inte hur man ska stoppa det riktigt. Smockar av varje. Vi blockar det. Han får mig med smoken. A-main, fick han. En pop. Två pop, tror jag. En är Olof. Död pop. Nej, Olof. Inte död. Fucking välkomstkommittén där. Första gången vi ligger under på train. Mm. Ja, jag springer på ut, alltså ut igen. Man kan ju små också skjuta också. Snyggt. Nej, ett på till röda. En är skadad. Och ut elektrik. Wash. Går inte bara att hålla angles där och gå ut, alltså inte, bör inte pika main liksom. Så de, jag pika inte, de kutar ut och de smakar av mig, så jag kan, måste antingen backa av liksom, eller gå ut och utmana. Ut electric. Backa, backa och ta mig. Den där dröda. MB. Rinn. Okej. Höga och låga. Höga på B. Lite electric, ja. Bra sista electric. Just ut. Han vet inte. Kan bli höga om du går tillbaka, så du vet. Just då, device håller låga. Jag kan se att det rör sig. Mm. Ja, borde jag inte han gör det, eller? Nej. Eller? Kanske. Höga. Okej. Vi får 40 kanske. Nice. Hur fan vet han ens att det där är en vinkel? Ja, fan, hoppar ner och plantar bara. Vi bara wida ut el, eller? Visst. Mm. Jag kan försöka smaka Ivy. Virtus Pro 2017, typ.
Jag mår skit. Inga popvägg. Kon död. Ah, en bakom bombar. Bombtork, den. Tinkad, gushad, bra. Död. Du bombar allt. Kon. Ante vibe. En kvar kon. Aj, vi är röda, elektrik och... Typ 20 damage på bara. Nu kom man, när jag tittar minimappen i en sekund. Från det konna. Nice. Tänk på att de är uppe i låga innan vi är nere i B-låga. Ja. Så inte som att man inte sprint med kniv typ. Ut i B. Kom igen, kan du kamma höga. Håll höga. Jag är ute och håller. Håll jävlar. Bakom död. Låg i kon sista. Ja men fuck. Gamla bra smak. Flasha in i kon. Jag kan försöka. Nej men då ska han gå ut eller? Haha det är klart. Där höll de typ inte av mig alls, men de kanske gör annorlunda något på vapen. Jag flashar dem in. En till Ivy. Bruntåg pikade mot av mig. Ah, elektrik. Ah, fitta. Ja, jag hade... Ivy. Du är ryggen på den. Så det är kräft upp fucking mollen. Men... Ah! Jävla sepe. Ett helvete. Jag droppades ju. Hörde ljud. Snyggt. Ja, ah, nice, very nice. Elektrik där, nice. Bombtåg. Bombtåg. Nice. Skjuter du? Den borde vara till bombtåg, till bombtåg, till bombtåg. En är fortfarande B, han smakar precis på B. Bombtåg. Bra. En konne. Konne. Konne kan vara halvtagen. Plant för pop och IV. Poppen är clear. Jag står på och håller bakom. Akta vad menar så. Ifall de är CPU. Han var uppe i... Hoppa bak till... Det är jag. Nej, det är inte. Spring. Bra runda, så feta öppningar. Bra skit där ut. Så jag tror det är så man ska göra bara på T på den här mappen. Ska läppa ut en stor jävla grupp. Så jävla onödig boost. Det är sjuk ju. Catch on off guard. Så har vi det. Alltså jag tror det är så man ska köra den här jävla mappen. Bara kuta ut av mig en... Jo. Flera stycken. Jag tror också. Ta dem innan de helst med nades. Kör ut av mig tills det inte funkar längre. Ja. Typ. Med ett vapen åtminstone nu. Och då har de lagt så mycket energi på Amin så att då kommer de andra ställa upp en sån. Electric, den, en Ivy också. Bra. Kom. Jag smakar av kon. Kan vara bombtåg. Kon död. Ja men sådär. Akta eld. Oh,
Nej men. Vad är det för jävla kanter? Fucking cons. Jag går in och poppar dörren nu. Låt mig vara. Åh! Jag är rädd. Jag tog bara 3 damage här borta i pop också från. Då har man kanske bara gjort 3 damage. Ja. Det har värt att nina där för varenda. Men det var det själva fan vad jag skulle blocka. Två el, en till el, jag vet. Kom också, kom också, kom. Snyggt. En IV pop någonstans. Eller IV. Akta pop dog. Jag har pop dog. Står in i pop dog. Nej men du ska inte hålla på. In för sista eller? Jag har pushat kon. Tror du kan ha varit han som var pop innan va? Jag är inte säker. Ivy menar du? Eller? Ja, Ivy. Japp, Ivy. Sista Ivy. Nice. Ja, det fortsätter så inte funkar det. Mm. Nice up near. Rez. Bombtåg. Fast jag kan bomba. Electric. Nej, electric bombtåg. Bra skit. Bombtågen. Kom också, kom och bombtåg typ. Nej, jag har inte. Is så jävla segan var uppe i smoken. Jag fick så jävla lycka och dubbel HS alltså. Skjuter på en så wide där ute och får han bakom i samma kula typ. Det är jävla fult. Jävla CP-spel. Electric, två electric, pusha pop. En längst bak. Nej! En pop också. Tack, Bell. Pop. Oj, vad bra jag är. Okej, nu nöjder de och eldar och skit. Ja, vi kör bara, vi fäcker samma. Alltså vi kör 2 stycken utdräkt. Jag droppar Steve och Arvid. Eller ska vi bara rusha Bell? Rusha Bell. Vill du göra någon presence jag har eller? Eller kommer de kommer lägga det hur som helst? Flashar bara massa. Alltså alla flashar bara sen springer vi typ. Alla flashar varsin över och sen. Nu är de nojiga där ute. De är nojiga. Jag hade 2 mål och sen nöjd i alla fall. Jag kommer inte ut. Tre corner. Där kom ditt bakhuvud. Fridge lite om ni kan. Fridge om ni kan. Ja, det sätter mig med oss bara. Okej. Det är stressbro. Vet du att du är där? Ja, du har en vänster och 2 höger tror jag. Close under i vänster. Enkel rulla. Nice. Nice. Fan vad let. Någon kör av er då? Där.
Kör vi en A-main igen eller? De la mycket skit om alltså att om vi widear Olof och så istället. För de la typ alla sina nades och skit mot Electric. Ja, precis. Ja, just det. Ja. Widear vänster bara. Jag vet. Det är sent fint. Död Electric. Nice, nice, nice. Jag till där du. Död Conny nice. Död. Snyggt. Ivy. Conny och Ivy. Conny och Ivy. Conny. Nej, Conny är kvar. Han är låg. Conny bortsmokat just nu. Med Ivy. Han är bombtog. Bombtog. Backside bombtog. Bra. Nice. Nej, nice. Sista var AV. Han är... Ivy. Donate. Och... Come on. Nice. Nice. Bra liv, fan jävlar, vilken jävla T-karta, vad fan händer? Ja, det är fan, det är Z-karta och T-karta varannan gång vi gör det. Ja, typ alltså. Ja, det kanske, är bra balance liksom, det är... Vi är på vis med fucking, rank upp! Ja, men jag blev AK med dubbel AK med krans. Krakvans. Va? Dubbel AK med krans? Fan vad OG.